Den svenska storbedragaren Ingela Jansson, som suttit fängslad i Etiopien sedan 2011, har blivit benådad av den etiopiska regeringen enligt uppgifter till Expressen och ska nu flyga hem till Sverige inom kort. Det var 2010 som Ingela Jansson plötsligt dök upp på myndigheternas radar när hon greps i Etiopien, misstänkt för att ha utgett sig för att vara människosmugglare och sålt falska visum till Sverige. Då hade hon i flera år eftersökt av den svenska polisen för en lång rad brott. Hon har kallats för en av Sveriges värsta bedragare och har lurat en mängd företag på miljonbelopp under 00-talet. I maj 2011 så dömdes Ingela Jansson till 25 års fängelse i Etiopien, och de senaste 6 åren så har hon suttit i det ökända fängelset Kality efter att ha dömts till 25 års fängelse, alltså för människosmuggling och bedrägerier. Informationen om hennes liv i fångenskap har varit sparsmakad, men 2014 så skrev hon ett nödrop i ett brev till förvaltningsrätten i Göteborg. Bland annat så berättade hon om maten i fängelset som gjorde fångar sjuka. Och 2016 så kom det nya uppgifter från skräckfängelset som handlade om att Jansson fått föras till sjukhus akut med allvarliga hälsoproblem. Sen december 2007 så är hon häktad i sin utevaro av Stockholms tingsrätt, och åklagarkammaren har tidigare begärt henne utlämnad från Etiopien för att kunna ställa henne inför rätta i Sverige. Och UD bekräftade idag att en svensk kvinna som har suttit frihetsberövad i landet har benådats. Det absolut senaste vi kan berätta för dig som väljer Expressen TV, det är alltså att den svenska storbedragaren Ingela Jansson, som suttit fängslad i Etiopien sedan 2011, har blivit benådad av den etiopiska regeringen, och enligt uppgifter till oss så ska hon nu flyga hem till Sverige inom kort.